Text to speech. Vad är det för skit egentligen? Välkomna tillbaka allihopa till den här videon. Och jag tänkte idag att vi ska prata lite om text to speech. Varför det är så gräsligt, när det är okej att använda det och vad du skulle kunna göra istället. Så varför inte text to speech? Text to speech låter inte mänskligt. De kämpar på det. På engelska kan det börja låta helt okej, faktiskt. På svenska låter det fortfarande för jäkligt. Och sannolikt så är inte vi en tillräckligt stor marknad för att någon verkligen ska lägga lite krut på att få till det här. Så jag har inga höga förhoppningar på det. När vi använder text to speech för någonting annat än generell tillgänglighet, så uppspelningsprogram för sidor och så vidare, där tycker jag att det funkar bra. Det är ett tillgänglighetsverktyg, det är toppen. Men ska du skicka ut en video, du är intresserad av att väcka känslor, skapa engagemang, få någon att lyssna och bry sig, då är kanske inte en oengagerad robotröst det du behöver. Men vad ska man göra istället då? Det finns professionella voice-over-artister. Och kostnaden för dem varierar. Och det är inte alltid värt pengarna. Men om du tillhör ett väldigt stort företag och ni ska göra en i övrigt väldigt stor, dyr, prestigefull produktion, så är det kanske värt det. Att ta in ett proffs som verkligen kan skådespela och göra röster och liksom skapa nästa nivå av engagemang och energi i era videos. Annars, det jag gör, det är att jag håller utkik efter kollegor eller vänner som har en behaglig röst. Och sen så smickrar jag dem genom att berätta för dem vilken fantastisk röst de har och frågar om de kan tänka sig att läsa in ett manus åt mig. Oftast så säger de ja. Och sen, det enda du behöver göra är att dyka upp i ett rum med dem, med en mikrofon, eventuellt någon slags ljudisolerande utrustning om du behöver det. Det är jättebra om du kan lyssna på ljudet samtidigt i ett par hörlurar så att du hör hur det faktiskt går in. Och sen kör ni ett par tagningar, skulle jag säga. Och sen går du till ett ljudredigeringsprogram och klipper och liksom städar upp det. Det är absolut den bästa budgetversionen och då får du variation i dina röster. Har du inte en fullständigt horribel röst så är ju absolut ett alternativ att spela in dina egna voiceovers. Det här gör jag oftast, både för mig själv här på YouTube såklart, men också för många av mina kunder. Så vi kan ha en diskussion. Räcker min röst? Det är lite billigare på det sättet. Eller ska jag ta in någon eller har ni någon internt vars röst ni vill använda? Ibland så finns det en röst de vill använda som ställer upp. Och ibland så ber de mig hitta en röst och det kan jag lösa. Men oftast så är de så här, du har en toppenröst, din voiceover-röst är, och vi behöver ingenting annat. Så befinner du dig i en sits där du skulle kunna vara voiceover-rösten så är det antagligen det absolut billigaste och enklaste alternativet. Och även om du inte har en fantastisk röst så är det antagligen 1000 skviljarder gånger bättre än text to speech. Jag hoppas det här var användbart, att du nu slutar eller inte börjar använda text to speech i dina utbildningsfilmer och ljudfiler om du inte blir hotad med en pistol eller någonting, för ditt liv är naturligtvis viktigt. Okej, prenumerera gärna, tryck på alla glada tummar, dela den här videon med någon du känner som funderar på hur de ska göra med voice-overs och så får du ha det super.